Nej, men gud. Hallå på Elsans och varmt välkomna tillbaka till en ny vlogg. Vi välkomnar torsdag. Jag har ganska precis vaknat och sitter nu och rekar lite i kalendern inför idag och resten av veckan och sådär. Ska också alldeles strax läsa en brief inför ett samarbete som jag ska spela in idag till Instastory. Så här kan det se ut en vanlig månad hos mig. Gud, det är fan 1 oktober idag. Okej. Sober oktober, vi får se hur det går för mig. Jag är ju lite orolig att det kan råka slinka ner något glas i Marbella. Men det har vi ju sagt, att mysglas går ju an. Ja, vi åker ju fan snart. Vårt flyg går 6.30 på lördag. Så att vi kommer ju behöva gå upp fredag natt då. Alltså imorgon natt. Vänta, ja men så blir det väl. Ja gud, jag kommer behöva packa idag. När fan ska jag hinna det då? Ja, det kommer att sluta med att jag packar i absolut sista sekund i vanlig ordning. Men planer för idag. Nu först så måste jag som sagt spela in ett samarbete till Instagram. Det bör gå rätt fort. Sen runt 13 så kommer min städerska hit. Och då brukar jag vilja smita iväg för att inte vara i vägen. Så då tänkte jag möta upp Emilia på en lunch. Jag ska även ge henne en lur. För att jag hade en gammal iPhone som låg här hemma. Och hon tappade bort sin telefon i helgen. Och sen efter lunchen så åker jag då tillbaka hem. Och det är typ där jag får packa lite kanske. Ja, kanske att jag får ett litet fönster att börja packa lite där. Och sen så ikväll så är jag bortbjuden på middag hos Maja. Med 2 tjejkompisar. Så det här ska nog bli en bra dag. Och just det, innan jag satte på er? Nej, så kan jag inte säga. Innan jag klickade räck när jag vaknade så var jag inne och läste lite av era kommentarer på min förra vlogg. Och ni verkar gilla den, vilket gör mig så glad. Det var en tjej som heter Moa som skrev: älskar dina vloggar, så naturliga och mysiga. Man känner sig typ som din kompis. Och den kommentaren gjorde mig så glad, för att det är typ exakt så jag vill att ni ska känna. Men nu måste vi ta oss upp, get some work done och starta den här dagen. Jag tror typ att jag bangar smink idag dock. Jag pallar fan inte. Jag gjorde ju tan revel igår och brow lift och lash lift. Så att jag känner typ inte att det behövs. Vi bangar smink. Men nu kör vi, torsdag. Hörni, det är äntligen. Hörni, tiden är... Shit. Hörni, det är dags nu. Det är fan dags. Tiden är kommen för mig, men gud. Det är fan dags. Tiden är kommen för mig att äntligen avslöja produkten som totalt förändrat mina fransar. Totalt räddat mina fransar efter all... års användning av fransklinning. Okej, samarbetet är färdiginspelat. Och alltså det här är ju så typiskt mig. Nu har jag bråttom här för att samarbetet gick ju såklart inte alls snabbt att spela in. Alltså jag tror ju alltid att det ska ta mig typ så här 10 minuter, en kvart att spela in ett samarbete. Men det tar ju typ så här 2-3 timmar. Så att nu är jag lite stressad till lunchen. Men jag har i alla fall skickat in samarbetet nu. Så nu är det bara hoppas på att det blir godkänt så att jag kan publicera det ikväll. Det är ju liksom en av de bästa känslorna jag vet i världen. Att få samarbeten godkända. Och typ när jag får upp en bra vlogg som jag är nöjd med och ett bra ligg. Det är mina topp 3 känslor i världen. Men okej, min outfit. Jag fick bara slänga på mig någonting eftersom jag måste springa nu. Alltså jag har inte hunnit äta frukost så att jag är så hungrig. Och så hörde jag rykten om att vi skulle äta en fucking sallad. Man bara, men snälla Laura, ja, det var ju absolut inte jag som bestämde det. Men så får det bli och så här ser jag ut. Toppen är Alexei som släpps i november. Kommer också i svart och vitt. Det här blir lite reklam då. Min absoluta favorittopp. Kavajen är från End Other Stories. Jeansen. Gud, jag vet inte. Jag tror det hette typ så här Peppe jeans eller något. Det var någon så här design som Dua Lipa gjorde tillsammans med dem. Jag köpte dem från ASOS i alla fall. Men nu möter vi upp Emilia på en här liten torsdagslunch. Häng med! Hej snygging! Okej hörni, nu har vi alltså slagit oss ner här i saluhallen, Östermalms saluhall, på ett ställe som heter Tysta Mauri, nej Tysta Mari, Tysta Mari eller något, där man kunde plocka egna sallader. Alltså det ser riktigt jävla gott ut, vi träffade också Loisan och Molly och Moa som var här och käkade innan oss,
Och jag försöker typ återskapa det de har gjort, men jag blir så stressad av sån här sallad. När man ska säga vad man vill ha, men jag tror det blir bra. Ja, det är en salig blandning, alltså typ kyckling, fetaost med örter, avokado, soltorkade tomater, quinoa. Ja, en riktig rejäl sallad i alla fall. Men gud, vilken tödbrann. Det är skitsnyggt, kör. Okej hörni, det är faktiskt en bra bit senare nu. Klockan är så mycket som 18:24. Jag hade en skittrevlig, god, mysig lunch med Emilia. Det blev dock lite strul. Jag gav ju henne min gamla telefon. Och sen när vi kom hem och hon satt i sitt simkort och sådär, så började hon få mina sms. Ja, det blev bara kaos. Alltså det kändes som att hon rent av hackade mig. iCloud är verkligen det läskigaste jag har, alltså. Ja, men jag tror och hoppas att det löser nu. Det kanske inte är skitkul för henne att få mina sms när jag ligger och sextar liksom. Nej, men jag har i alla fall bytt om till lite mysigare kläder, Alexei såklart, och ska nu iväg på en liten mysig middag hemma hos min kära vän Maja. Och samarbetet blev godkänt förresten, så det är det jag har suttit och pillat med sen lunchen. Det samarbetet och iCloud, det är det jag har suttit med. Men nu ska jag iväg på middag som sagt. Maja skulle faktiskt laga någonting till oss, så att det ser jag verkligen fram emot. Vi får se vad hon kokar ihop. Okej, vi är hos Maja i Täby nu. Jag har slagit mig ner vid snacksbordet medan Maja och Karin står i köket. Se till att du behöver hjälp med något. Men berätta vad du gör för något då. Jag håller på att göra en crispy chicken. Kolla där. Alltså kolla vad fint hon har gjort. Vi ska alltså äta crispy chicken taco. Maja har så stått och panerat den här kycklingen själv. Hur duktig är du? Så fin utsikt här också, kolla. Maja brukar säga till folk att hon har New York som utsikt. Men när man kollar det djupet bit så tycker jag hon verkar gullig. Alltså, ja, alltså jag kan typ syna henne lite nu också. Jag tycker faktiskt att det är... So come home, why won't you reappear? Things that I said came out totally wrong. Can't speak of the truth when it's tainted. I fell into a big black hole. It got me stone cold. Hallå gänget, då var man tränad och nyduschad och nu ska jag få in mig lite sen frukost här tänkte jag. Mm. Fy fan vad vidrigt, jag dricker verkligen nu en sats vattenflaska. Back to burpees liksom, man bara men snälla röra, låt mig vara. Men okej, vad ska vi kolla på då? Oh my god, Helena har lagt ut. Slutdiskuterat.
Alltså bästa Helene. Hon får jättegärna adoptera mig. Men hörni, jag måste efter det här börja packa. Alltså vi åker i natt. Och det ligger liksom inte en endast liten strumpa eller trosa i min resväska än. Mukbang! Hej! Hej. Jag är taggad. Va? Jag är taggad. Har du packat klart eller? Nej. Inte heller. Du har haft hela fickan på det. Men ursäkta, jag har ett jobb att sköta. Du sa att du skulle packa i onsdags. Jag har faktiskt jobbat jättemycket den här veckan. Fint det här. Tack snälla. Mycket samarbete. Ja. Men det har gått bra. Jag skulle få, vad heter det, stats ikväll. Hur det har gått. Det har nog gått jävligt bra. Ja, tror jag. Mina stats går jävligt bra på Instagram. Alltså. Ja, jag såg det. Kul att jag börjat fått följa det. Börja samarbetet. Ja, förstår du vad äckligt. Ja. Men så när du hade... ifall jag hade börjat göra det. Men du hade inte fått ett enda samarbete. Du hade fått typ så här. Protein.se. Okej, men jag lämnar packa klart när jag kommer hem och sen så rör jag mig. Ja. Bok. Nej, men vart var jag? Jag måste börja packa idag, ja. Och normalt funtade människor kanske bara skulle åka med ett litet så här handbagage när man bara skulle vara borta i typ 4 dagar eller vad det är. Men nej, jag ska åka med ett fullt stort bagage. Och jag lär väl fylla hela det också om jag känner mig själv rätt. Men till mitt försvar så vet jag inte riktigt hur vädret är där. Alltså, jag tror det kan skifta ganska fort nu att det kan vara jättevarmt en dag och sen blir typ regn och... Ja, men inte kallt då, men kallare. Så därför tror jag att jag kommer behöva packa med mig mer än bara så här korta små sommarklänningar. För att det är ju liksom inte högsommar direkt. Jag kanske ska kolla väderprognosen, hur den ser ut just nu. Mamma och pappa har ju varit där nu vecka som har varit. Vi kommer faktiskt möta dem i dörren typ. De åker hem typ precis när vi kommer. Men förhoppningsvis så hinner vi hälsa på dem i alla fall. Men de har i alla fall haft det bra väder nu när de har varit där. Men vi ska se. Ja, titta. Idag ska det fan regna där. Men vi kommer ju lördag. Och då ser det ju rätt bra ut. Där ser ni. Vi är ju där lördag till onsdag. Ja, men det är ju ändå runt 25 grader. Det ska man ju absolut inte klaga på. Men hur som helst. Jag ska käka upp det här nu. Och sen så måste jag liksom... get to it med packningen. Det är ju liksom inte så askul att filma det kanske kan jag tycka. Men vi får se när vi hörs nästa gång. Okej, då ska vi se. Klockan har slagit 19:10. Och det enda jag har gjort egentligen sen senast är att jag har gått runt i den här superstora hoodien och bara packat. Tvättat har jag också gjort. Ni ser att det hänger lite där och sen kanske ni hör att jag har en till tvättmaskin igång. Det är så jävla typiskt med att komma på att liksom allt jag vill packa med mig ligger i smutstvätten. Så jag har fått kört några vändor i tvättmaskinen och sen har jag även städat hela lägenheten för att jag vill ju komma hem till en ren lägenhet. Jag har också hunnit redigera en hel del på den här vloggen. Vilket känns bra för att jag skulle vilja publicera den redan ikväll. Men så här långt har jag kommit med packningen. Ja, ni ser ju. Den är ju typ fylld alltså. Så här har jag ju då massa munskydd och sen så är det ju liksom bara... Ja, men ni vet ju vad man har i en väska. Alltså kläder, skor, lite smink, hudvård. Här har jag också lagt fram det jag tror att jag kommer resa i. Och sen även 2 munskydd. Alltså jag är så trött redan. Jag vet inte hur det ska gå att gå upp mitt i natten i natt. Ännu mindre hur det ska gå att vlogga mitt i natten i natt. Alltså det är därför jag har tänkt att avsluta den här vloggen ganska snart. Så att jag kan starta upp en ny, ja men i natt då, så att ni får hänga med på resan dit. Men så nu ska jag bara packa det sista innan han kommer och sen så ska vi bara käka lite middag, kolla på Idol, ha en lugn kväll och sen lägga oss tidigt då såklart. Ja, och sen åker vi helt enkelt. Men jag tänker att ni kan få följa med ett litet tag till ikväll så får ni se vad vi käkar och sådär. Okej, låt oss beställa lite kek. Okej, vi ska beställa från bröderna. Alltså jag har faktiskt aldrig käkat
där. Så att jag får bara ta och fun fact, jag såg att de har öppnat i Marbella nyligen. Ja, jag tar deras löjroms pizza spikat. Löjrom, mozzarella, crème fraîche, gräslök, rödlök, dill och citron. Den tar jag. Vill du ha fries? Jag kommer absolut äta dina fries. Oj, så nu har brödernas mottagit min beställning. Nice. Och medan vi väntar så ska vi gå ner till Hemköpen snabbt bara för att den här grabben måste ha snus. Holiday här. Nej, vem fan köper Holiday? Som 90% av alla äter. Som nej, är så jävla den här ramslök. Så jävla bra, ta den. Okay. Nej. Ta den. Råtta. Bra. Okej, okay, maten är här. Vi har handlat lite på Hemköp. Jag kan börja med att göra en Hemköp-haul. Så. Vi köpte lite Cola Zero. Vi köpte godis. Och sen det här har jag aldrig sett förut. Magnum Double Salted Caramel. En sån här crack-grej. Chips. Och sen den bästa dippen. Alltså den här är så god för er som inte har provat. Ramslök. Och så gräddfil till den då. Ja, och sen. Och sen det från brödernas då. Det här är min pizza. Wow. Nej men vänta, hur fin, hur god. Fy fan vad nice. En löjromspizza alltså. Okej, okay, och sen så har han beställt här då. Oj. Dirty fries. De här såg helt sjuka ut. Vad fan är det för något? Ja, det ser väl jag. Ja, ja. Det blir väl spännande. Och sen lite sweet potato fries. Men hallå, hur mycket ska vi äta? Vad liksom lätt det kommer bli att somna ikväll. Kommer vi fan... Ja, och sen den börjar då. Där ser ni den. Okej, okay, men nu ska vi bara käka... Eller vänta, vi hade ju fan dipp också. Såklart. Lite majo, tryffel, majo typ. Så nu ska vi bara käka det här, fortsätta kolla på Idol. Det är Gabriel som ska köra nu, världens sötaste person. Så jag lägger på nu. Så får jag upp den här vloggen ikväll. Hur bra? Slut för idag, tack för idag. Vi ses väldigt snart igen. Puss! Jag hoppas det hinner till dig också.